God morgon. Jag sitter upp redan för att det har hänt en liten olycka i våran säng. Så att jag vaknar upp i kiss. Men, livet som mamma. Klockan är 06.50 och det är den 3 september idag. Idag tänkte jag vlogga för jag ska till barnmorskan och ikväll ska Fredrik och jag ha egen tid och gå på hockey. Han har bokat så här. Eftersom det inte är vanliga biljetter på grund av corona så har han bokat med restaurang. Så vi ska sitta i restaurangen och kolla liksom på hockeyn och käka. Jättemysigt. Det här är mamma som åker båt. Det här är Mille ligger i magen. Mamma! Det här är Mille bebis. Pappa! Då kör vi då, grabbar. Ja. I regnet, jätteskönt. Och jag har tofflor som vanligt. Nu har jag lämnat barnen. Och det är typ blött överallt, så jag är säkert tidig nu. Och jag är liksom blöt på hela benen. Ja, mitt skoval är liksom inte det bästa fall. Vänta på tåget nu. Och det var typ världens jävla blötaste cykeltur på förskolan och det rann om barnen och det rinner typ överallt men jag vill bara hem typ och sova. Jag vill inte sova men lägga mig under film. För att det här är inte kul. Alltså jag har inte en... Ja, oh, här är jag lite torr. Här. Annars är jag liksom blött på hela byxorna. Alltså, herregud. För att kolla lite bebiskläder och kläder till grabbarna. Kan ju typ inte få för mycket barnkläder känns som. Nu har jag gjort ultraljud och det var jättesvårt filma där som det är filmförbud. Och det var inget roligt för mig för att jag mådde skit innan, jag höll på att spy. Jag ville typ gå ifrån. För jag tänkte, alltså jag har ju, ni vet ju att jag har ju varit så här. Det är inget man kan påverka och bla bla bla. Och man ska tänka positivt. Men just då kände jag bara, alltså jag har fått två barn friska. Haft liksom bra förlossningar, bra graviditeter, ingenting. Ingen graviddiabetes eller alltså ingenting liksom. Och då kände jag bara där, alltså vad... Varför förtjänar jag liksom ett tredje barn som är frisk som jag liksom får se levande i magen? Och sen gjorde jag blodtryck och det var ju skit. Alltså jag misstänkte nästan där eftersom jag mådde skit. Och det var verkligen, det var typ 152 genom 100. Och de sa liksom, det här är inte bra. Och de... Ja men tog kissprov allting och bla bla. Och sen så efter det så sa de om du får gå in och göra ultraljud. För jag var jättekissnödig då så det var lika bra att göra det då. Och så gick jag in och alltså min ultraljudssköterska tyckte inte jag var jätte... Alltså hon... Det var väl säkert bara för jag var känslig då. Men alltså först och främst så sa hon liksom, ja, ah, har du tänkt, det är bra om du har tänkt liksom på hur du ska göra om du får ett dåligt
besked här nu. Och jag bara, det har jag inte tänkt på. Men det är ju bra, det är ju typ det man ska tänka på. Man bara, alltså jag mår skit för tillfället. Kan du bara kolla om bebisen lever? Och sen liksom, kan du också vara lite positiv? För jag fick inga positiva vibbar från henne liksom. Och sen sa hon, och så la jag mig typ där. Och hon bara, alltså din navelpiercing, den kan riva sönder våran... våra maskin för 150 000. Jag bara, ja, okej, jag tar väl ut den. Så tog jag ut den och så liksom såg vi. Och barnet levde och mådde jättebra. Här är den. Bebis. Oj. Ja, den mådde jättebra i alla fall. Frisk. Alltså, hittills så liksom har gravid, eller, alltså mår den bra där inne liksom. Men jag ska väl äta mer och ja, men försöka. Ja, för jag har gått ner väldigt mycket i vikt också. Jag har typ inga ben kvar, känns som. Jag har haft ganska kraftig benstomme. Eller jag har ganska kraftig benstomme. Det finns liksom inget runt den benstommen, känns som. Ja, så att jag är jätte, det är jätteskönt nu. Men ja, och sen sa hon ju även att ja, du kanske inte ska kolla på Instagram om du blir så orolig. För hon frågade varför jag var orolig liksom. Bara, ja, jag har liksom fött 2 friska barn. Det är inte konstigt att man tänker så kanske. Och insåg med liksom mitt jobb. Det är inte så att jag kan sluta tänka på det. Och sen när jag hade fått bilderna och grejer, bara, kan du lugna? Typ som att hon ville typ att jag skulle börja gråta av lycka. Och jag gjorde inte det. Det kom en tår liksom. Det är inte så att jag storsköt liksom. För jag försökte samla mig. Och liksom, det kommer säkert komma sen när jag får smälta och så. Men just då var jag så spänd fortfarande. Det tar ju tag innan man liksom kan slappna av. Men det förstod typ inte hon. Och så jag känner mig inte jättefrygg med henne. Men det är tur att hon bara är ultraljuds barnmorska liksom. Eller hon är väl säkert barnmorska, men jag har ju henne bara i ultraljudet. Ja, så att det har gått bra. Sen sa hon ju även att ja, du är väldigt ung trebarnsmamma. Och jag bara, ja. Men jag har haft hemma mina barn nästan heltid. Jag har Love varit hemma heltid. Milla nästan varit hemma heltid. Och jag jobbar med mitt egna företag hemma. Jag liksom kämpar på med det. Ja, och liksom det är så jävla, det där var också typ lite förutfattande med liksom unga föräldrar liksom kan inte ta hand om sina barn. De har inte en bra ekonomi och bla bla. Alltså vi har nog bättre ekonomi än de flesta äldre. Och det är nog många som har så. Alltså bara för att man är äldre är inte så att man är, alltså har det bättre ekonomiskt. Har bättre värderingar. Har bättre si och så och bla bla. Alltså en ung människa. Ja. Och hon bara, har du ork till 3? Och då sa jag så här, åh, kanske inte varje dag. Men jag är ju bara människa. Men barnen ger mig jävligt mycket energi. Så det var så här. Jag vet inte, hon kändes typ, jag kände bara, kan jag få gå härifrån? Men ja, nu vet jag i alla fall att barnet mår bra. Jag är så glad. Så jag köpte en mössa från Newbie. Eller allt från Newbie. Sen en body från Newbie med typ lite rävar och, ja, men den var gullig. Älskar vitt och sen är det figurer på och sen ett par beige byxor från Newbie. Och sen har jag även sockar i samma. Så att jag tror det blir jättegulligt. Nu har farmor och farfar tagit över barnen och vi ska på hockey. Säg hej till Fredrik. Hej. Och jag ska ha köpt nya örhängen idag. Ett par, oh! Ett par såna här kloppar. Och ett par lite finare örhängen som jag tänkt ha idag. Fokus. Så. Så nu drar vi mot ishallen på lite dejt, middag och hockey. Vi satt oss i bilen efter våran trevliga kväll i ishallen. Det var väldigt god, oj nu blir det väldigt dåligt ljus här. Väldigt god mat, trevligt sällskap. Och nu ska vi hem och byta av farmor och farfar som är barnvakt till våra små troll. Och sen ska vi krypa ner i sängen och jag ska redigera den här vloggen till er. Så vi säger godnatt nu och så hörs vi i nästa video. Tack! Tack för att ni har tittat. Glöm inte prenumerera.
Och likea!